Nej, men jag kände att det är allvar. Det är inte bara att han är på dåligt humör och kommer på kant med programledarna. Utan de vill ju faktiskt strama åt public service. De angriper ofta de fria medierna och olika former av fritt kulturliv. Och det följer ett mönster från liknande partier. Vi kan se på utvecklingen i Ungern, i Polen. Till och med i Danmark så har SDs motsvarighet Dansk Folkeparti fått igenom stora nedskärningar på public service. Men är det inte okej att bli upprörd när man får höra att man har spelmissbruk och är överviktig och så? Alltså de driver ju med oss alla. Vi får tåla en del som partiledare och det är så yttrandefrihet fungerar. Men en sak är att man kan tycka någonting är osmakligt och det kan man också säga. En annan sak är att tala om att lägga ner radiokanaler och att angripa själva den oberoende journalistiken. Det är ju det som är så grovt och som handlar om vår yttrandefrihet och medias oberoende. Är det någonting du kommer ta upp i debatten nu? Ja, blir det möjlighet att göra det så ska jag gärna göra det. Därför att jag tycker att det är något häpnadsväckande. Man vet ju att andra SDR ofta hetsar mot media i allmänhet och mot public service i synnerhet. Men att en partiledare går ut och så att säga vill tysta public service, det är faktiskt ett fullständigt övertramp. Vad kan lyssnarna förvänta sig av Jonas Sjöstedt nu? Jag hoppas vi får prata om vår egen politik, om våra förslag för jämlikhet, högkostnadsskydd i tandvården, högre löner för lågavlönade kvinnor och det som jag tycker att Sverige behöver för att bli ett jämlikt samhälle som håller ihop. Är det någonting som du skulle bli irriterad på? Det finns det säkert, men det är så svårt att veta på förhand.